Har ni varit vilse någon gång? Jag har ett sånt där förfärligt minne av att vara vilse. Och jag vill börja med att berätta om det för er. Jag var 14 år gammal. Och min mamma och hennes man, de var väldigt hängivna orienterare. Så vi var på en sån här 3 dagars orienteringstävling. Eller om det var 5 dagars, kommer inte ihåg. På Gotland en vecka. Och jag hade i princip aldrig orienterat tidigare. Jag var med i åldersklassen pojkar 14. Och jag hade fått lära mig grunden. Jag stod där i startfållan och sen skulle man springa iväg ut i skogen. Det har aldrig varit. Man fick ju sin karta och man fick ju sin kompass. Och det här liksom, på den tiden så klämde man ju fortfarande en liten bokstav i de här korten som man hade. Och så gav oss ut. Och jag tyckte det gick ganska bra. Sen såg jag på kartan att jag skulle springa tills det kom en elledning. Så såg jag det. Jag hade ställt in kompassen. Så jag började kuta där ute på gotländska skogen. Sprang. Det kom ju ingen elledning. Och jag insåg sen att jag vet inte alls vad jag är. Pulsen ökade och ökade. Mitt i skogen kom det sen någon 25-åring springande med full galopp. Men jag sa, ursäkta, jag vet inte var jag är någonstans. Jag har inte tid, sa han. Och så sprang han vidare, för han ville hellre vinna sin klass eller komma så bra som möjligt än att stanna 10 sekunder och peka på kartan var jag var. Han var för upptagen för att älska någon annan. Jag fick ingen hjälp. Jag inser att jag är helt borta i den här skogen. Vi bor i Lillån nu och när jag promenerar så ibland finns det små stigar. Jag tycker inte om att gå vilse i skogen, så jag går en liten bit och när jag tycker det känns lite obehagligt och vänder jag väg hem. Där var jag vilse. Och du vet, vad ska jag göra? Man har ingenting annat än att göra än att försöka ta sig därifrån. Men jag visste inte, ska jag gå höger, vänster, upp eller ner? Vart ska jag röra mig någonstans? Och jag börjar då med det som känns det mest rimliga. Jag vänder mig och börjar gå tillbaka. Det är bara det att jag har sprungit ganska länge. Och när man springer och är lite stressad, då justerar man ju sin kurs ibland både hit och dit. Och det blir inte alltid som man har tänkt sig. Så det funkar inte det heller. Och paniken växer. Tiden går. Till slut så ändrar sig vindriktningen, tror jag. Så jag hör något svagt, liksom en röst då, som kommer över vidderna. Och det visar sig då att eftersom det här är en jättestor tävling så finns det ett högt stort speakertorn på själva liksom arenaområdet. Vi var ju många tusen som var där. Och det speakertornet pratade hela tiden ut massor med information om andra viktigare tävlingar som pågick. Och då kunde jag helt plötsligt höra det här speakertornet. Och då kunde jag börja justera in mig. Och sakta men säkert så försökte jag lyssna mig fram. Vad är det jag hör? För det visste jag, dit är rätt håll. Och till slut så kom jag ut ur skogen och kommer hem. Och klarar alltihopa. Jag tror de flesta av oss har en upplevelse av att vara bortsprungna. Och jag märker som präst att väldigt många människor också springer bort helt i onödan. Därför att man hör inte spikertornet. Man hör inte spikertornet. Man försöker på allra bästa sätt klara sina olika beslut i livet. För det har förenat människor i alla tider. Nu, och det har varit likadant för även 100 år sedan och 200 år sedan. Man måste ta beslut. Man hamnar i problem. Man vet inte vad man vill. Man vet inte vart man är på väg. Man vet inte vilket val man ska göra. Livsfrågor har funnits med i all tid. Idag pratar Jesus om till dig och mig om att vara förlorad och bli återfunnen. Och så pratar han om får och alla möjliga saker. Och därför vill jag som en första del bjuda in dig i att få se vilka roll, liksom olika uppdrag och roller som finns där. För jag tror att en del av er kan uppleva eller ha bättre förståelse av någon av de här personerna just nu. Och det vill jag göra som steg 1. Och sen ska vi gå vidare utifrån det. För Jesus, han räknar upp en hel del viktiga människor här som jag vill att ni ska få syn på. Den här scenen i texten om ni tittar där. Men ni kan också bara kolla här. Han pratade först om det som kallas för tullindrivare. Och syndare. Tullindrivare var människor som tjänade pengar på andras bekostnad. Enkelt uttryckt kan man säga. De tog in mer tull än vad de behövde. Skatteverket idag. Ungefär som att de skickade ut fel skattebelopp och la resten i fickan. Alla skulle avsky dem. Och sen så syndare i människor som
lever kontinuerligt fel och människor tycker att de inte är mönstermedborgare överhuvudtaget. Sådana som man kanske inte skulle vilja egentligen vore en del av samhället. Sådana som många upplever som parasiter eller sådana som lever på andra eller skapar mer problem än vad de ger. Det är som ett samlingsbegrepp kan man säga av människor som många andra människor önskar inte vore där. Och så finns det en person till och det är Jesus som det talas om här. Och han är ju då älskad av tullindrivarna och syndarna. Och det här är ju hoppfullt för dig om det är så att du vet med dig att du gör saker för att vinna över andra som inte är sant. Att Jesus älskar dig. Och likaså om du känner dig som jag är långt ner i samhället. Andra människor tycker nog att jag är mer besvärlig än vad jag faktiskt hjälper till. Och verkar tycka att det vore bättre om inte jag var med. Ja. Jesus samlade de människorna omkring sig. Han tyckte om dem och de tyckte om honom. Sen så fanns det dessa som kallas för fariseer och skriftlärda. Skriftlärda, det var sådana som man skulle kunna likna i värsta fall med en person som mig som har studerat teologi mycket. Det är egentligen ett neutralt ord. Poängen var bara det att när de mötte människor så tolkade de allting utifrån Gud, vilket är bra, men de glömde bort att se människor också i det här. Fariseerna var människor som var hängivna till Herren. Och ganska ofta såg att andra människor inte var lika hängivna som de själva. Och hur tragiskt det än lät så gjorde det att de blev hårda i sina hjärtan. Det brukar sägas att när det är som en sak som provocerade fariseerna med Jesus var att de tyckte att Gud skulle straffa dem som gjorde fel medan Jesus ville förbinda deras sår hos dem som hade skadat sig och sårat sig. Men i sin hängivenhet att följa Gud så blev man hård mot andra. Jag har en vän just nu som är med men det han tycker är en andlig förnyelse. Blivit hängiven i bön och bibelläsning. Men det har hänt någonting väldigt sorgligt samtidigt. Han har blivit så hård. Han har blivit så hård mot andra människor. Och det är en smärtsam sak för mig eftersom att det är nära mig. Men jag inser också hur lätt man kan hamna också där. Så när man har sett i någon tidningsgrej eller något urklipp eller när någon har dött i någon form av gänguppgörelse. Ja, det är lika bra att de dödar av varandra. En hemsk sak. Det är en farisistisk tanke. Tänk om de bara tog ansvar. Vad tryggt samhället skulle vara. Ja. Men det är inte så som Jesus gör. Han älskar varje människa oavsett om de ska skylla sig själva för att de har gjort fel. Spelar ingen roll. Varje människa älskar han. Och sen finns det då 99 får. Och så finns det ett får. Och så finns det vänner. Och så finns det grannar. Okej. Okay. De 99 fåren är ju då de som är som lever gott och lever rätt. Alltså, missförstå mig rätt, men i liksom många sammanhang, inom många församlingar, tror många kan känna att men jag är ett 99 får. Jag tror på Gud, jag vill följa honom och det blir fel ibland, men liksom jag vill hålla mig i förhållande nära Jesus. Fantastiskt bra. Och sen så går man ibland vilse eller man aldrig mött Herren om man är som det här ensamma fåret som är ute i öknen. Och sen så är det så att vi hörde en berättelse om en herde som gick ut med sina 100 får. Ett sprang bort och han lämnade de 99 fåren i öknen och gick och letade efter det sista fåret som var borta. Han hittade fåret, bar hem det. Och han gick sen till sina vänner och grannar och de blev glada. Eller det står inte om de blev glada, men han var glad att berätta om det. Det här är de olika rollerna som finns. Är du en tullindrivare, du vet att du faktiskt försöker sko dig på andra människor och vad lätt det är att sälja saker på Blocket lite för dyrt. Nej, men betydligt värre egentligen. Eller är du en syndare och känner att jag hör inte hemma någonstans. Ingen verkar önska att jag är med. Har vi Jesus lite av en klass för sig? Eller som farisén, du märker att du ganska ofta förargar dig på människor som inte gör det de borde göra. Egentligen drivs av ett gott hjärta men någonstans har det blivit förvridet tyvärr. Är du en skriftlärd som kan jättemycket om Bibeln men det finns väldigt lite verksamhet
i kärlek från dina händer och dina fötter? Upplever du det som ett 99:e får? Men så verkar det som att herden, han verkar vara mer intresserad av andra människor. Vad händer inom dig? Eller upplever du som det här fåret som är vilse? När någonsin ska jag hitta hem igen? Eller som en passiv vän eller granne som får höra om hur andra människor möter Herren eller Jesus eller blir räddade? Och vad händer i ditt hjärta? Fylls du av glädje? Eller tycker du till och med att det är besvärligt att höra vittnesbörd? För det avkräver någonting av vad du tycker. Varför pratar jag om de här? Jo, därför det är många roller. Men det är framförallt två saker jag vill att du ska få ta fasta på. Min önskan är att du idag antingen går härifrån med en fördjupad övertygelse om att du vill vara en herde. Det vill säga, du är ett av de 99 fåren på ett sätt. Du känner Herren, ditt liv är hyfsat stabilt. Du vet mycket om Guds ord och hans vägledning och hans bud. Och då säger Herren, han inbjuder dig att få bli en människofiskare. När Jesus samlade de 12 första lärjungarna, deras liv var som människor är mest, men de hade en sak gemensamt, de ville följa Jesus. Och då sa han så här, följ mig för jag vill göra dig till människofiskare. Jag vill göra dig till en person som blir fylld av kärlek för andra människor. Som vill ta med mig så att säga, till andra som är förlorade. Eller så är det min önskan om att du får se dig själv som en syndare eller som det enskilda fåret som har gått vilse. Och få höra när du går hem idag. Gud, han älskar dig. Han vill söka upp dig. Han kommer att finna dig. Och när han finner dig, då har du ett viktigt val att göra. Lägga dina 4 ben på ryggen och springa vidare ut i öknen eller bortom klippskrevan när han kommer. Eller säga, äntligen knackar han på mitt hjärtas port. Herre, bär mig hem. Jag ger upp. Jag har kämpat med min karaktär. Jag har ansträngt mig med mina olika beslut. Jag har prövat olika behandlingar. Jag har gått alla vägar som står människor till buds. Jag känner mig fortfarande förlorad. Jag är fortfarande förlorad. Nu så är jag så tacksam att du har funnit mig. Därför jag står fortfarande här ute i öknen. Jag lapar efter vatten. Snart ger jag upp. Men jag behöver inte det för du bär mig hem. Jag har inte ens kraften att hitta hem igen. Men det behöver du inte ha. Därför Jesus Kristus är en Gud som är ute och söker efter den som är villig att få bli upplyft av honom idag. Du vet, du kan vara en vän eller granne, 99 får fariseerskrift, lärde vad som helst. Men antingen så är du en person som är i stort behov av hjälp av levande Gud. Är du inte det, som också är en del av livet, då finns det en fantastisk möjlighet för dig, en inbjudan att bli ett Guds barn som blir fylld av den helige ande, utrustad för att älska dem som just nu behöver få sina sår omlindade och komma till Kristus. Och ofta i mitt eget liv märker jag att det är liksom en swingfaktor. Man är liksom mera herde ibland och mera syndare ibland. Men i grund och botten, det är någon av de två. Någonting är fundamentalt inte helt fullt i ditt liv om det är så att ditt liv är ganska ordningsamt. Men du har ännu inte fått erfara nåden att få bli en människofiskare. En nåden att öppna upp ditt hem för människor omkring dig så att de får möta kärlek, helande och Jesus Kristus. Men ibland så är vi den som är mer bortsprunget eller vilset eller trött. I Bibeln så står det att vi ska bära varandras bördor. Vad innebär det? Det innebär att ibland bär man, ibland blir man buren och ibland sker båda två samtidigt. Och ni som varit med här under längre tid, ni vet om att jag har delat med er själv från mitt liv. Hur jag ibland har varit i mycket större behov av att bli buren av er. Och ibland mer fylld av kraft att kunna ge. I regel så behöver jag båda två. Vi bär varandras bördor och så uppfyller vi Kristi lag. Men det finns ett stort hot i den här texten. Och det är den här fariserisken som finns hos varje människa som gör att Jesus berättar berättelsen om de 99 fåren och det enskilda fåret. Och skälet är följande. Fariserna tycker att du borde väl säga till dem allt de gör fel. Ja, men jag undervisar dem genom sin kärlek. De vet om när de har gjort fel och det vet vi i regel också.
Men när den helige ande tar sin boning inom oss så börjar han hela våra sår. Han ombesörjer våran själ och han uppfostrar och vägleder oss. När du har den helige ande i dig, vilket du har när du har bekänt dig till Kristus och du får läsa Guds ord, han kommer undervisa dig. Du kommer inte kunna inte se de bibelord som talar till dig om korrigering. Han kommer lära dig. Och han gör det i rätt tid, på rätt sätt, med sitt goda ord. Det gör han. Men det finns en risk för oss. Att vi vill att Herren ska fokusera mer på oss ibland än de andra. Det andra som är borta. Nu har Gud kraft till alla. Men så här kan det ändå bli. När Jesus talar om de 99 fåren så notera att han säger att han lämnar dem i öknen. Det står ingenting om att det finns andra herdar som är kvar där. Utan herden tar en risk faktiskt av att de 99 andra kan på något vis inte råka illa ut. Men de kan känna, var är herden, var är herden, varför fokuserar inget på mig, varför tänker inget på mig, varför tittar ingen på mig. För att finna den där. Och det här är det ofta den stora smärtsamma saken. Hur mycket ska man fokusera på vissa och hur mycket ska man fokusera på andra. Men när man får ett herdehjärta i sig, då märker man att detta är inte så svårt. Därför man märker att Gud älskar dem som behöver få möta honom. Han älskar de förlorade. Han älskar dem som hade det bra men just nu är vilse. För mig som präst när jag försöker hantera min tid så är det på samma sätt som dig. När du ska ta beslut om du vill supporta eller välsigna människor omkring dig. Vem ska du fokusera på? Du vet, när helig ande kommer in då är det inte så svårt. Då känner man sån glädje att få söka efter det där förlorade fåret. Finns det inom dig så våga gå på det. Lita på att han är med dig. Ja, men jag har aldrig gått i vildmarken förut. Jag vet inte vad jag ska möta. Jag vet inte hur jag ska bli. Hur det ska gå till. Då ska jag säga till dig. Det visste inte jag heller många gånger. Det vet jag fortfarande inte heller. Men Herren vet. Han förbereder sin väg. Gud är en sån god Gud. Därför har jag en viktig fråga till dig. Som jag ska avrunda den predikan så ni får låta fortsätta inom er. Ditt hjärta samtal med Gud när Josefin leder oss in eller hon ska sjunga för oss. Det är att, var befinner du dig? Är du som tulledriven en syndare? Då är du på absolut rätta ställe. För du hör om Kristus som älskar dig och välkomnar dig till sig. Men han vill bära din själ. Är du en farisee eller skriftlärd? Jesus utmanar dig idag med en berättelse om att han vill att alla får komma in i hans rike. Han talar till dig just nu i så fall om att öppna ditt hjärta för människor som behöver omsorg. Är du som ett av de 99 fåren? Det är tryggt och stabilt. Fråga Herren om han vill utrusta dig nu när det är stabilt i ditt liv kanske till att få vara en herde för någon annan. Bära Kristi kärlek i ord och handling eller i tankar och bön på olika sätt. Ge rum. Eller är det som det där förlorade fåret? Och du befinner dig på rätt ställe nu. Du befinner dig på rätt ställe. Det är inte kyrkan men du befinner dig på rätt ställe i och med att du just nu får höra om Kristus som har dött och uppstått för dig och söker efter dig och vill bära dig hem. Om jag gjorde fel, jag gick vilse. Det spelar ingen roll. Han älskar dig bortom dina fel. Hans vita klädnad överskyller alla fel. Eller så är det som en vän och granne. Det händer ingenting. Jag upplever ingenting. Jag känner inte ens glädje när någon annan har någon god berättelse att berätta. Samtala med Herren om det. Låt han knacka på ditt hjärtas port. Han är alltid hos dig för att undervisa dig och läka dig och förnya Guds kärlek inom dig till honom. Så njut nu av den här lovsången. Samtala med Herren. Låt han få bidra till ett underverk i ditt hjärta. Amen.